MLB G4202 är en robust 4G-router med dubbla SIM-kort och ett bra temperaturområde till ett pris som är klart överkomligt. Häng med, ska jag berätta mer. MLB G4202 är en robust 4G-router ifrån Schmidt Electronics i Taiwan. Det är en robust 4G-router med kylflänsar på sidan inrymd i en metallkapsling. Den här routern den har dubbla nätverksportar och den har dubbla SIM-kortsplatser. Den har dessutom IO-portar och seriella gränssnitt. Så det här är en router som kan lite av varje helt enkelt. På routerns framsida så finns det dubbla nätverksportar och statusindikering av allt från SIM-kort, 4G-täckning till nätaggregat och även signalstyrka. Och dessutom så finns det dubbla antennkontakter. På routerns baksida så finns det ett robust DIN-fäste i metall som ingår vid leverans. På routerns ovansida så finns det plats för en primär och en sekundär spänningsmatning. Och det finns då två stycken digitala utgångar och en ingång. Och den här ingången kan då användas för att till exempel larma av ett objekt eller indikera när någon öppnar ett apparatskåp eller kommer in i den lokalen där routern sitter monterad. Och utgångarna kan användas för att till exempel starta om ansluten utrustning eller göra någon annan typ av manöver lokalt. I botten på routern finns det en 9-polig D-sub och där kan man ansluta en RS-422, RS-485 eller RS-422. Den här routern den har också stöd för bland annat OpenVPN och IPsec och alla inställningar av routern görs via webbgränssnittet. Här på routerns ena sida så sitter SIM-korten inmonterad bakom en lucka som man då kan skruva fast för att ge en liten extra säkerhet att inte någon obehörig tar ut SIM-korten. MLB G4202 är en robust 4G-router som klarar minus 40 upp till plus 75 grader, som har en kylfläns och industriella komponenter. Den har ett gott ISD-skydd och den är verkligen förberedd för installation i de mest krävande miljöer. För mer information om den här routern så besöker du vår hemsida www.induo.com eller så slår du oss en signal på 08 659 4300. Tack och hej!